12. Grafen till y är lika med 20 minus 5x är ritad. Kom ihåg att den här 20 hittar man i y-axeln när x är 0. Så har vi här egentligen 0 och 20, den här punkten. Och det här är 0. Men mitt emellan måste vara 0 och 10. Och här, y där är 0. Så om y är 0, y är lika med 20 minus 5x. Om det här är 0, så har vi 20 minus 5x. Då har vi addera med 5x. Addera med 5x. Så har vi 5x är lika med 20. Dividerar vi båda led med 5. Så x är lika med 4. Så betyder 4 där. Så för b, vi har 4 och 0.